Sen när man använder sig av mest på Active Board, det är väl att skriva skulle jag tro. Och skrivsymbolen har vi ju här. Och nu står den så där, så då kan jag bara skriva om jag vill. Sen kan jag välja hur tjock text jag ska ha. Och det gör man ju genom att dra här eller trycka på punkterna. Som jag har på den minsta, då blir den finast. Tjockare. Och tjockare eftersom. Så då gör jag som jag vill. Kan jag även använda annan färg. Nu var den inställd på svart här uppe. Men jag kan ju ta röd eller gul eller vad jag vill. Så det är de grundläggande skrivfunktionerna som man kan säga. Sen kan jag även använda som överstrykning. Och då ser ni, då kan det ju bli ännu jättetjockt kan jag göra här. Och det är samma, de där prickarna som bestämmer hur tjockt det ska bli. Men jag kan även gå på den här textsymbolen. Klicka där. Och så klickar jag fast någonstans med pennan. Skriv här. Ja, då kan jag skriva med datorn om jag vill. Om jag vill göra snygg text här. Och då är det precis som i Word att jag kan använda typsnitt och storlek på text och sådär. Och fet eller kursiv eller understruken eller så. Så kan man göra med att skriva. Skriva för hand eller skriva på dator.